on. Hi. Okej. Vi startar dagen med frukost i bilen. I vanlig ordning. I vanlig ordning. Ja. Alltid på språng. Men nu är vi redo för nya äventyr. Skål. Nej, du måste lite längre dit. Där. Rakt. Typ så crazy är jag idag. Är ni redo att se vad dagens utmaning blir? Titti! Det här blir kanon. Vi har alltså en Maverick Sport. Som vi lastade upp en Fiddy på. Och den här Mavericken har pansats. Som vi har åkt och lånat från BRP. Och sen ska Henka med sin. Frugan Lina och hundarna ska också med. Hej! Ska du med ut på utflykt? Ja. Åh, vilket vårfeeling jag har alltså. Nu ska vi grilla och göra pariser. Sen så måste vi ut och latcha lite också. Ja, du har ju tagit med det. Den är det bara. Har du långt med den? Ja, så jag hade velat testa att åka upp och ner för den här backen. Det är ju fruset. Ja. Men jag vet dock inte vad de andra som är här och grillar hade sagt om det. Så vi kanske tar en annan backe sen. Efter leden hit så var det ju grymt. Vad gör den lilla klättermus? Klättermus också. Hoppas det där inte nu går av. För då får du jävligt ont. Jag har klättrat upp kanske det heter. Så. Vi kan som det här med att äta. Det här med att äta ute, det är ju ett måste. Mm-hmm. Mat är gott. Speciellt när man gör det utomhus. Eller hur, Arkis? Oj. Ja, alltså. Jag tycker att allt blir så jävla gott. Gött. Nej. Njuter ni på. Mm-hmm. Nu mår vi. Jag ska bara lite avundsjuk på min pariser. Ja, det kan jag tro. Hon har ju bara ätit i morse. Vi kör så här med varannan tugga. Nu har jag ätit lite grann. Nu är det hennes tur att äta lite grann. Så tar jag en tugga. Mm. Kan du ge henne och parisa? Det är den hon vill åt. Nej, den är inte stark. Den vill du också ha. Ja. Och där sitter ni och myser. Ja. Ja, Henke, vad är det du ska göra egentligen? Nej, men jag tänkte ett lifehack. Så om vi sätter fast den här och så sen gör vi några piruetter, så har vi sidoruta, bakruta och framruta. Du och dina lifehack. Det här är ju verkligen upp till bevis. Det här blir kul, nu kör vi. Nu kör vi. Tror du på det här? Tror du att den kommer hålla? Ja, säkert. Jag kommer hålla. Ja, jag är mest orolig för din skull som ska stå och hålla i den där när han snurrar. Är du beredd? Jag är beredd. Oh!
egentligen Ella skulle vi ha spänt fast dig här bak så du sitter och åker med. Okej. Okay. Alltså det snurrar svinfort på sådär. Gör det? Ja, fan. Jag vet inte om du lyckas hålla i dem om vi inte spänner fast dig. Alltså det är nästan en slapp hjälm i alla fall. Ja, exakt. Oh. Hjälm och säkerhetsbälte. Vi kör rutan, sen så monterar vi dit dig. Okej. Okay. Montera dit. Har du linkfästen på rumpan? Kom här. Oj, oj, oj. Jag fäller bara ut dem. Ja, exakt. Oj. Test nummer två. Är du redo? Ja. Du måste stanna där uppe. Ja, men du måste starta då. Du får gå efter igen. Ja. Yes! Ändå. Ja. Oh. Pimp my Can-Am. Ut och rasta småbarna. Ni sprang ju mer än vad ni åkte. Åh, men! Han i magen! Det är jobbigt att skratta så mycket. Åh, oh, fy tusan. Ja, det där var vi ingen bra på. Du gick inte att åka när du var... Nej! Tyklar. Det där ser så kul ut. Satsen, så jag hoppar in i den. Gör det. Jäklar. Ska vi visa var skåpet ska stå. Det lät övertygande, ja. Först. Sen började jag tänka efter. Jag har aldrig kört den här på isen. Nej. Henke, nu ser det lite manligare ut att köra med bandsats. Faktiskt, det håller jag med om. Åh, jävlar! Ska vi se om Ella kan drifta. Du kan ju! Det är jättekul! Snyggt! Wow!
Räddar man är lite orolig för det är som sagt isarna. Ja, men vi litar på Henke, han sa att det var hårda isar. Ja, jag har så jävla respekt för isar och vatten. Men det ska man ha. Ja, det är bra och att ha det. Det är av en anledning varför vi kör utan bälte nu också. Ja. Utifall att det går igenom. Så ska man gå snabbt ut ur bilen. Då vill jag kunna bara ta mig ut den här utan att behöva tänka på bältet. Men annars ska jag såklart bältet vara på. Hjälmen alltid på. Och sen är det bara le här under och kul. Jajamän. Ja. Håller du i dig?